Administratören får skapa mallar för en sajt eller en skola som finns i sajten. När administratören har skapat mallar så kan mentor skapa planer för sina mentorselever som då är baserade på de här mallarna. Mentor ser omdömena som lärarna har skrivit och fyller i en plan då, till exempel under utvecklingssamtal. Lärare skriver omdöme i kurser. Omdömet kommer att visas även om det inte finns någon plan. Eleven kan göra en självskattning i kursen. Och lärare ser bara sina egna omdömen. Mentor ser allas omdöme. Det gör även eleven, men lärarna ser sina egna. Så där någonting och sen går vi vidare. Vi ska ta en liten kort titt på hur det ser ut för en administratör här. Jag räknar med att det sitter några sådana i publiken. Men det är ingenting vi ska gå in på i detalj, utan det får vi ta senare i så fall. Men en administratör har alltså möjligheten att skapa en eller flera mallar. Och då bestämmer man hur många textfält som ska finnas. Vad fälten ska ha för rubriker. Vem som ska kunna se fälten. Och vem som ska kunna redigera de här fälten. Så att man skulle kunna tänka sig att det är oftast det mentor som fyller i det man pratar om under ett samtal eller vid annat tillfälle. Men man kanske även vill låta en elev skriva en kommentar till sin plan. Eller eventuellt om lärare ska få lov att skriva någonting. Så att det finns alla möjligheter att utforma det här med så många fält man vill ha. Eller så få helt enkelt. Sen kan det se ut så här för en administratör att vi har sajten här på toppnivå. Och här har vi en mall för framåtsyftande planering som hela organisationen kan se när de ska skapa planer. Men det kan också finnas för bara en enskild skola. Och de kan ju då se lite olika ut. Man kan redigera planerna i efterhand. Man kan även radera och ta bort dem. Inaktivera dem så att de inte syns längre. Viktigt att veta är väl att om en administratör går in och gör ändringar i en plan så påverkar, eller i en mall, förlåt. Om en administratör gör ändringar i en mall så påverkar inte det de planerna som redan är gjorda på den mallen. Det är en fråga som dyker upp ofta. Vi har lagt upp ett litet förslag på arbetsgång för att det ska bli så smidigt som möjligt. Sen är vi ju väl medvetna om att man inte jobbar likadant överallt, men det här är nog det vanligaste. Att allra först så är det smidigt. Om man tänker sig att man har utvecklingssamtal en gång per termin så går en mentor in och skapar själva planen från mallen ganska tidigt på terminen. Eftersom en plan som man använder vid utvecklingssamtal omfattar de datum, alltså datumet för planen behöver spänna över de datumen då omdöme skrivs, annars hämtas omdömena inte upp av planen. Vi kommer in på det senare. Och därför är det ganska smart om mentor skapar en plan tidigt på terminen, för då vet man att även om en lärare är snabb, skriver omdöme tidigt, så kommer detta ändå att hämtas upp av planen. Så det enda man egentligen som mentor behöver göra då, det går in och skapa upp en plan. Sen kan den vara tom tills det är dags att skriva någonting i den. Sen skriver lärare omdömen. Vill man att elever ska göra självskattning i sina kurser så kan en elev göra det utan att läraren har skrivit någonting först. Det vill bara till att man har skapat upp omdömet och gjort det synligt. När sen lärarna har skrivit sina omdömen, då går mentor in igen och tar del av omdömena och sen dokumenterar man då elevens utveckling i utvecklingsplanen. Och det här är ju då ett förslag. Sen går det alldeles utmärkt att använda sig av planer utan omdöme eller av omdöme utan planer. Vi ska alldeles strax gå in i min sajt. Men innan vi gör det så ska vi titta på en sak som ännu inte har kommit. Det är ju nämligen så här att de allra sista finputsningarna på det här verktyget, de kommer nu i release 112. Och det är inte riktigt dags för den än. Tyvärr, jag hade hoppats kunna visa lite här på riktigt så att säga. Men därför vill jag i alla fall visa några bilder som visar hur det kommer att se ut efter 112 då, som kommer ganska snart hoppas vi. Bland annat kommer det att dyka upp en flik för arkiverade planer i mentorsvyn.
Så just nu så finns det bara aktuella planer, vilket ju innebär att även höstterminens planer ligger där under. Men när arkiverade planer kommer så kommer då höstterminens planer att lägga sig där under och de aktuella planerna blir ju de man skapar upp nu. Så det blir lite lättare för överblick över vilka planer som finns. Det kommer också att dyka upp en skrivutknapp som inte finns idag, vilket innebär att man kan exportera ett PDF och man kan skriva ut, och då är det upp till 100 planer åt gången och det blir sidbrytning mellan varje plan. Då ska vi se. Nu går vi härifrån och så går vi in och tittar på hur det ser ut när jag är mentor och ska då skapa en plan. Den har jag under mentorsfliken och här kan jag skapa och hantera. Så det första jag gör, nu tänker jag ju följa denna arbetsgången som vi hade tänkt att är den vanligaste och blir den smidigaste. Så jag går in som mentor, klickar på individuella utvecklingsplaner och här har jag då mina mentorselever. Då kan jag se planerna för höstterminen 19 nu och de kommer ju då efter nästa release och ligger under en egen flik här. Nu ska vi skapa upp en ny plan och då gör jag det för alla på en gång, för det är nog det vanligaste. Säg att vi ska ha, gör vi det kort och enkelt, EUP för vårterminen 20. Och då ser ni här finns mallarna som jag har att välja på. Och för min organisation, nu jobbar jag här på en gymnasieskola, det här går ju precis lika bra att göra var som helst. Men för min skola så är det framåtsyftande planering som är vår standardmall med Skolverkets fält i, så att säga. Och sen den mallen för utvecklingssamtal som har skapats för min skola. Så väljer jag den. Om man då gör det här tidigt på terminen så kan man ju, behöver man inte göra några ändringar på startdatumet. Men jag tänker att jag var inne och skapade några omdömen lite tidigare så jag lägger den om för någon vecka sedan. Slutdatum kan man ju redigera i efterhand, men på en vanlig skolform där man skriver, gör en plan per utvecklingssamtal per termin, så är det väl rätt så rimligt att datum för den här planen är terminen som den syftar på helt enkelt. Eller fram till nästa dokumentationstillfälle. Men vi sätter den här till fredagen den 5 juni för då misstänker jag att det är dags för skolavslutning. Och så skapar jag för alla mina elever på en gång. Här är det viktigt att veta att när jag väl har skapat den här så börjar de bete sig som individuella planer. Det vill säga, vill ni sen ändra datum här så behöver ni göra det per elev. Så det går att ändra, men kan bli lite knöligt om man måste göra det för många. Då ser ni här, det här sorteras på namn. Den här ska ju egentligen ligga under fliken arkiverade planer, så då behöver jag inte se den. Men jag kan ju också sortera på plan. Och då får jag de senaste här. Och det här är ju mina senaste planer. Och de syns fortfarande inte. Då ska vi se här, då väljer jag att gå in och jobba. Nej, det gör jag inte alls, för vi ska skriva omdöme först. Nu har jag bara skapat upp de här. Nu är vi i början av terminen, jag behöver inte göra någonting med dem. De behöver inte vara synliga eller någonting, utan de bara ligger här. Då ska vi gå in som lärare och skriva omdöme. Och för att göra det enkelt så tar vi samma lärare som är mentor. Sådär. Då har vi omdömena under fliken status och uppföljning. För det är väl ganska ofta så att när man ska skriva omdöme så vill man gärna ta en titt i bedömningsöversikten och i lärandemålsrapporten för att se då vad som ska ligga till grund för det här omdömet. Här hittar jag denna. Och nu kommer vi till nästa nyhet som inte är på plats riktigt än. När jag går in som undervisande lärare så kommer jag från release 112 att hamna på fliken som heter omdömen. Så att jag med detsamma kan se om jag redan har skapat omdöme. För har man många kurser så är det ju faktiskt väldigt lätt att glömma. Jag kommer inte heller att kunna lägga till omdöme från den här fliken där jag kan se alla elevernas planer. Den här fliken visar om det finns några planer. Alla
planer kommer att ligga här under även så att säga de som inte är aktiva längre, som inte är aktuella. Så att jag då som lärare kan gå in och se vad man pratar om i utvecklingssamtalet mellan mentor, vårdnadshavare och elev. Det kan ju vara intressant, det kan ju gälla mitt ämne. Och jag ser vem som är mentor för de här eleverna, så jag vet vem jag ska kontakta om jag behöver det. Under omdömesfliken här kan jag skapa så många omdömen jag vill. Så jag tänker att om man jobbar på till exempel lågstadiet och du ska skapa omdömen för en årskurs 2-klass kanske, då ligger de ju ofta i en kurs som då är en klass. Och då kan man ju lägga till omdömen här för svenska, matte, bild, idrott i samma kurs. Och det visas precis lika bra i planen. Men nu ska jag bara skriva ett omdöme i historia. Och då är det ju bra om jag har rätt namn och rätt termin. Det här är alltså vår termin i 20. Om jag vill ha en bedömningsskala så kan jag använda det. Nu ser ni att jag har väldigt många bedömningsskalor här, vilket gör att det kan bli svårt för en lärare att hitta. Då är det jätteviktigt att man har ett namn på skalan som ska användas här som tydligt säger vad det handlar om. Så att vi inte börjar blanda och använder bedömningsskalor för uppgifter och sånt i omdömet. För det kommer bara att skapa oreda. Utan ni har ett tydligt skriftligt omdöme som ni använder här. Vill ni skriva omdöme och inte använda bedömningsskala så går det att ange ingen bedömning. Då får man ett omdöme i fri text. Sådär. Det som kommer att tillkomma här efter release 112, det är en liten ruta där läraren får bestämma om man vill att eleverna ska få skriva en självskattning. Så att i så fall så klickar man i det här. Oftast vill man väl inte att den här ska vara synlig förrän man har skrivit för alla. Så att då låter vi den vara så här så länge och sen skapar vi denna. Och det som kommer upp här nu liknar ju väldigt mycket vårt uppgiftsverktyg, så det är ju säkert välbekant för många. Och då ska vi bara bedöma en elev. Och här har vi en skala med 3 nivåer. Och det återkommer vi till varför det är väldigt bra att ha till exempel 3 nivåer och inte 4. Men vi säger här att här har vi en godtagbar kunskapsnivå. Vi kan lägga till en kommentar som säkert ska vara betydligt utförligare än så här. Men det får helt enkelt duga, för så snabbt skriver jag inte. Och sen kan vi fortsätta. Och det går ju precis som min uppgift här, så går det att bedöma flera på en gång om man skulle vilja sätta en standardbedömning och sen fylla på med kommentarer. Så där, det här går ganska snabbt. Så går vi tillbaka. Och så har vi omdömena här. Och som ni ser så syns de inte. Men nu har jag satt alla och nu är jag färdig, så då gör jag dem synliga. Om jag vill redigera det jag har skrivit i omdömena så trycker jag här. Om jag vill redigera någonting annat, rubriken till exempel, eller ta bort dem, så gör jag det här. Och jag kan göra dem osynliga igen. De kommer fortfarande vara synliga för mentor dock, så fort där finns någonting som är skrivet. Så där, då har jag skrivit omdöme. Och då var det färdigt. Ska vi se om det var någonting mer som var väldigt viktigt här, men det tror jag inte. I så fall så kommer det säkert någon fråga om det är någonting jag har missat. Så vi går tillbaka till mentorn igen. Nu är alla omdömena skrivna. Och jag vill gå in och titta på hur det ser ut. Då har jag en omdömesflik här. Som ger mig en snabb översikt över hur det ser ut för mina mentorselever. Och det är här det här med en tregradig skala kommer in. För att få den här översikten med färgerna så behöver man ha antingen 2 steg. Då får man en röd och en grön. 3 steg som det ser ut här. Eller 6 steg då man får 2 röda, 2 gula. 2 gröna. Om man har en skala som jag till exempel har här som inte har de här antalet steg, så kommer det se ut så här. Så det är inte hela världen, men det kan ju vara bra om ni startar upp arbetet med den här och inte ännu har bestämt vad ni ska ha för skala och så är det bra att veta.
Då har jag fått en överblick här och tänker att jag vill ju gå in och titta och se att den här eleven här, hon har en F-varning eller ett ämne där hon riskerar att inte nå godtagbara resultat, och då vill jag in och se hur det ser ut där. Då finns det ju en plan, så då kan jag gå in och titta på hennes plan. Och här kan jag se alla omdömen som har skrivits vid de datum som omfattar den här planens startdatum och slutdatum. Om det inte finns någon plan så kan man helt enkelt välja en period, så att jag kan få en period när jag vill se omdömen istället för att välja de som är knutna till en plan, om det då inte finns någon. Här kan jag byta elev, och just nu är det så att när man byter elev då försvinner EUP:n som man har valt här, men från nästa release så kommer den här att stanna kvar. Så byter jag elev här så är vi kvar på EUP VT20. Här kan jag se omdömena. Finns det självskattning från elev så ligger här en liten pratbubbla. Jag ska försöka hinna med att visa en bild sen i alla fall. Då ligger här en liten pratbubbla där det står att eleven har skattat sig själv. Så kan man titta på den. Och jag ser vilka nivåer och jag ser kommentarer. Och sen kan jag då gå in till exempel under ett samtal och fylla i de här fälten. Och så vidare. Och här har vi ett fält som eleven får skriva i, och då är det bara ett streck för mig, för här får jag inte göra någon kommentar. Jag kan se tidigare planer. Jag kan se elevens EUP för höstterminen. Hur det gick då. Och det här fältet finns ju kvar även under vårterminen, och det är ju dags att fylla i det nu då. När jag har gått och tittat här. Tänkt, vad är det som har hänt sen sist? Finns det tidigare planer som jag har skapat i det gamla EUP-verktyget så ligger de här. Och alla de här är då hopfällbara. Så om jag bara vill titta på det jag ska skriva så kan jag fälla ihop omdömena. Den är väldigt lättrörlig. När jag sedan har skrivit så publicerar jag planen. Och då kan eleven och vårdnadshavaren och alla lärare som har någon anknytning till den här eleven i kurser kan se den, min framåtsyftande planering eller min plan. Om det var något mer om den. Om vi då ska titta på hur det här ser ut för en elev. Så har vi henne här. Det är ju den här eleven vi har hållit på att jobba med. Hon har sin startsida här. Men en individuell utvecklingsplan hör ju inte ihop med den kurs, utan den hör ihop med hela elevens skolgång. Så den ligger här under hennes personliga meny. Och när hon går in här så är hon kanske intresserad av att titta på omdömena som hör till den här perioden. Och då kan hon se de här, för att de andra möjligen var inte synliga än. Till exempel. Och då är det bara mentor som kan se dem och inte eleven. Hon kan se sin EUP. Och hon kan skriva i det här fältet som ligger här. Och då ser man att den senaste som var här inne och redigerade, det var Amira, och hon gjorde det vid det här datumet. Så man ser vem som senast var inne och skrev någonting. Man ser även när ett omdöme sattes. Vårdnadshavare ska vi också gå till. För dem ser det ut så här oftast. Den här rutan här med individuella utvecklingsplaner, den måste en administratör aktivera och se till att den faktiskt ligger i vårdnadshavarportalen eller på infosidan. Och just nu så finns det ju ingen aktiverad plan för Nina. Nej, det stämmer ju. Men när jag då klickar på denna så får jag upp hennes tidigare planer. Det som är viktigt här är att första gången man ska in och skriva eller ta del av en sån här, så dyker den här varningsrutan med känslig information upp. Och nu hade min elev varit inne så många gånger och skrivit. Jag använder ju det här ganska mycket, så hon fick inte upp den här längre. Men annars så är det så att ska man in och få lov att titta eller få lov att skriva, då får man också en varning om att man inte ska lägga in känslig information här.
Och den kan man ju ta bort. Och så kan då vårdnadshavare ta del av vad som är skrivet. Här är ju ett exempel på en lågstadieplan till exempel. Om man går in här, det här är en tjej som går i tvåan. Så har alla de här omdömena skrivits i samma kurs. Alltså de har en kurs som heter klass 2B och där har alla lärarna skrivit sina omdömen. Så att det går bra att hantera det här så att det passar i stort sett alla skolformer. Då vill jag faktiskt hinna visa lite vad som komma skall också. Jag har ju pratat om det men ni har inte fått se det. När en lärare skapar omdömen så finns den här lilla rutan med aktivera självutvärdering. Och klickar man då i den så får eleven möjlighet att självutvärdera. Och vill man att eleven ska göra det innan lärarna skriver någonting, det tycker jag är lite arbetsbesparande, så gör man den synlig för elever här. Så kan de börja skriva innan läraren har satt något omdöme och skrivit någonting. Det ser ut så här för eleven när de går in och ska skriva. Det kommer en liten ruta här med självutvärdering. Här syns det att det också finns en självutvärdering skriven även här. Och i mobilen så funkar den här på webben alldeles utmärkt. Det här är ett verktyg som fortfarande inte finns i appen. Appen finns ju för lärare och för elever. Och där finns det ännu inte det här verktyget. Men det går utmärkt att logga in på webben i sin telefon och då ser det ut så här. Och man kan även fylla i och besvara kommentarplaner och sånt här. Och där har jag nog sagt allt jag hade att säga. Så nu hoppas jag att det kommer lite frågor. Och då kan jag visa mer. Då ska, har ni några frågor så skriv i fältet för frågor helt enkelt. Och än så länge kan jag inte se några. Jo, det står för vårdnadshavare. Jag har hjälp av en kollega här, vi letar febrilt. Om mentor inte gör en plan, hur ser vårdnadshavare eller mentor omdöme? Det gör man ju då genom att, nu ska jag säga, jag hade en vårdnadshavare här till exempel. Nu har den här vårdnadshavaren valt att titta på utvecklingssamtal, alltså en plan. Om man istället väljer period så kan vi välja datum. Jag menar så. Om vi väljer datum från den 2 oktober, då hämtar den upp omdömena. Och det ser precis likadant ut hos eleven. Och det ser likadant ut hos mentor också. Man väljer en datumperiod istället så är det inte knutet till en plan. Utan man får omdömena som skrevs i den perioden. Och så vitt jag vet så kommer även en defaultinställning på datum där från nästa release. Att den hämtar 4 månader tillbaka i tiden här. Automatiskt och sen kan man välja att flytta perioden om man vill. Nu ska vi se. De gamla planerna kommer att arkiveras. Nu pratar vi om de gamla planerna i det nya verktyget. En plan som har gått ut, slutdatum har passerat, de arkiveras automatiskt. Men skulle det vara så, ska vi se här, nu går vi tillbaka till mentorsvyn. Skulle det vara så att man inte har satt något slutdatum, så kommer det att finnas en möjlighet att arkivera dem manuellt här. Att man då klickar i arkivera och då försvinner den in till arkiverade planer. Om man ångrar sig och gjorde en miss så kan man gå in under arkiverade planer och aktivera den igen. Kopiera över en gammal IUP till en ny man ska skriva. Då får man nog faktiskt, om du tänker texten i IUP:n. Jag tänker att om man går in på den här eleven och så har vi då IUP HT19. Om jag vill kopiera innehållet här så får jag nog göra det manuellt så helt enkelt. Och klistra in det i ett fält.
Om det är det här så är det ju, så finns ju mallen kvar. Då skapar jag en ny EUP baserat på samma mall och får samma rubriker och kommer att se likadant ut. Notiser. Nej, tyvärr. Det finns ingen notis kopplat, notifieringsfunktion måste jag lära mig att säga. Det finns ingen notifieringsfunktion kopplat till EUP:n, tyvärr. Men det står högt på önskelistan. Ja, då ska vi se. Där har vi någonting. Om det finns kopplingar mellan lärandemål och EUP, nej. Det är bedömningsskalan, eller den skala ni ska använda i EUP:n, den utformar ni själva som ni vill. Den kan ju följa stegen och uttrycken i lärandemål såsom välutvecklade kunskaper till exempel. Men själva lärandemålen, kunskapskraven, kopplas inte till den här, utan där man har ju dem som lärare i en kurs, så får man helt enkelt gå in och ta del av dem under statusuppföljning innan man skriver sitt omdöme. Så att de kopplas inte till EUP. Där är heller ingen matrisbedömning. Det går att skapa planer via admin, ja. Du måste som administratör lägga till dig själv som mentor till alla elever. Och så kan du då skapa planer för alla, för hela din mentorsgrupp på en gång så att säga. Du kan också lägga in omdöme i mallkurser till exempel. Så att om lärarna baserar sina nya kurser på en mall där du redan har skapat ett omdöme, så får de med ett färdigt. Då ligger det ett skapat omdöme i deras kurs. Administratören hittar du under administratörsmenyn. Nu tar det en farlig tid för mig att gå in som administratör här, för det är tvåfaktorsinloggning och sånt. Men som administratör så har du ju administratör här. Och då har du den här symbolen på allra första administratörsmenyn. Och då står det hantera mallar för individuella utvecklingsplaner. Så att då går du in där och så gör du det. Ja, hur hanteras extra anpassningar? Den har vi diskuterat mycket här. Man kan ju göra på lite olika sätt och jag vill egentligen inte rekommendera något av dem särskilt, men det finns fördelar och nackdelar. Man skulle kunna tänka sig att extra anpassningar är ett separat omdöme i en kurs. Så att lärarna skapar ett omdöme och de skapar ett omdöme som heter extra anpassningar. Och där kan man använda en skala som är till exempel anpassning finns och anpassning finns inte. För att detta sen ska kunna hämtas upp i till exempel utökade rapporter. Om man har det. Nackdelen där är ju att det är bara läraren och mentor som ser omdömet. De andra lärarna ser ju inte. Engelskläraren ser inte matteläraren som omdöme till exempel. Det vill säga, då kan inte alla undervisande lärare ta del av vilka anpassningar som görs. Och i så fall så får det bli mentors jobb att kopiera det som har skrivits i omdömena och klistra in i EUP:n. För i så fall så ser alla lärare vilka anpassningar som görs i alla ämnen. Ett annat alternativ skulle ju vara att ge ett textfält i själva planen som lärare får lov att skriva i. Och där dokumentera vilka anpassningar som görs i deras ämnen, men då kan den inte plocka upp det i utökade rapporter. Och det är ju också så att finns det ett fält för lärare att skriva i, då har de möjlighet att gå in och radera varandras kommentarer. Det är kanske inte så troligt, men det kan ju skapa en viss förvirring. Så att det får nästan vara en diskussion på era skolor hur ni vill hantera detta. Men har ni utökade rapporter, då är det ju lämpligt att ha ett omdöme med en skala som kan hämtas upp av rapporterna. För det är väl ofta det man vill se som skolledare, var det finns anpassningar. Nu ska vi se. Ja, just det. Vårens utvecklingssamtal görs i mitten av mars. Omdömen ska sättas åtminstone en vecka innan. Så den viktigaste frågan här är egentligen, kommer release 112 innan dess? Och ni som har varit med oss i den långa och spännande väntan på release 111, ni vet att jag vågar inte säga någonting.
Tyvärr. Jag är hemskt ledsen. Jag vågar inte. Vi håller alla tummar och tår, men det är viktigare att det blir rätt och bra än att det går fort. Om det används flera olika planer, hur ser vårdnadshavare den som de är tänkta att se? De ser det baserat på datum helt enkelt. Så om jag nu går in här som mentor, och jag är ju inte mentor här för jag är lärare. Om jag går in som mentor på individuella utvecklingsplaner. Och så har vi Ninas plan här. Så aktiverar vi den. Och vi väljer att titta på den som vårdnadshavare. Så ser ni här. Här har vi en aktuell individuell utvecklingsplan. Det är ju beroende av datum. Den här är den som är aktuell för mitt barn just nu. Om jag går in på den så är det de omdömena som kommer att visas. Ni ser, här har jag ett omdöme som är anpassning. Och då ser jag den i UPN. Men jag har tillgång till de gamla. Så länge de finns. Om ingen har avpublicerat dem. För då ser jag inte dem längre. Uppdateras its learning automatiskt med de nya möjligheterna? Eller är det något man måste göra? Det uppdateras automatiskt med releasen. Har ni verktyget aktiverat så kommer de här nyheterna att dyka upp med release 112. EUPN kan man inte skriva ut nu, men ger till tåls. Det kommer, ja, jag vågar inte säga någon tid. Det kommer snart. Nu är det print screen. Den blir inte snygg som utskrift annars. Finns det någonstans man kan göra sin planering med vilka kunskapskrav man ska jobba med och sen klicka i vilka krav eleven uppnår? Jag ser tyvärr inte hela frågan. Uppnått. Du kan inte göra en plan här i det här verktyget med en matris. Utan då får man ju jobba i planeringar. Och kanske göra detta i en uppgift eller någonting, men det blir inte i EUPN. Och det finns en del webbinar på YouTube till exempel som handlar om planeringen. Hur man kan jobba med kunskapskrav där. Men inte i det här verktyget. Om det används flera olika planer eller skalor, hur särskiljs de om de inte ska visas för vårdnadshavare? Har du publicerat en plan så ser du den. Då ser vårdnadshavaren den om den är publicerad. Har du gjort ett omdöme synligt så ser vårdnadshavare omdömet om det är synligt. Om du däremot har fällt i mallen som inte tillåter vårdnadshavare att se, då kommer ju inte vårdnadshavare att se de fälten även om planen är aktiv. Så att det blir väl så att man ska lösa den. Och omdöme, om har man satt ett omdöme och det är synligt för eleven så är det även synligt för vårdnadshavaren. Den kan man inte bli av med. Hur ser det ut för en skolledare? Just nu så finns det ingen skolledarvisning av det här redskapet. En skolledare kan hämta upp skalorna eller hämta upp verktyget omdöme i utökad rapportering där man då har möjlighet att se på vilka nivåer elever ligger i stort. Man har annars valet att lägga till en skolledare som mentor i de fall där mentor eller där skolledare behöver ha koll på vissa elever. Men vill man annars se hur omdöme ser ut för en hel skola, för en hel sajt, så behöver man ha utökade rapporter. Och nu så är det slut på frågor, så nu tror jag att vi avrundar. Har ni nu mer frågor om denna så hör av er till supporten. Supporten har också en manual som vi jättegärna delar med oss av. Så det är bara att ni hör av er dit och ber om den. Och så önskar jag er lycka till med det här. Hoppas att det ska gå bra och att det ska underlätta ert arbete. Och ha en fortsatt trevlig eftermiddag. Hej då!